Fører kristen åndelig et menneske bort fra verden, eller fører den til en dyp forståelse av den? Dette er et av flere spørsmål Stefan Gustafsson tar for seg i boka «Gjør som Gud, bli menneske». Jeg tok en prat med ham for å finne ut hvorfor han valgte nettopp denne titelen, og hva som er hovedanliggende hans med boka. Inkarnasjonstanken, altså at Gud har blivit människa, at sonen har upptagit en människas natur och förenat sig med det mänskliga, det är ett uttryck för en fantastisk bejakelse av det mänskliga. Människan är inte bara skapad av Gud, utan Gud har också själv förenat sig med det mänskliga och blivit människa för att leva tillsammans med oss. Och därför tycker jag att det uttrycket gör som Gud blir människa fångar det som är bokens huvudtanke på ett fint sätt. De gör ju alla vanliga saker som man är värd att göra. De jobbar inte i kyrkan och församlingen och i missionen, utan... Och Paulus har inte den uppdelningen. Det har med Herren att göra. Ingen har sett Gud, och då får vi den här känslan att Gud är abstrakt, svårfångad, kanske långt borta. Mm. Men versen fortsätter ju så här: ingen har någonsin sett Gud. Den enda sonen, själv Gud och alltid nära fadern, han har förklarat honom för oss. Mm. Och det är ju vår övertygelse som kristna att Gud har kommit till oss som människa och därmed blivit synlig och nåbar och begriplig. Mm. Det fanns en generation som såg honom och rörde vid honom och hörde honom. Och vi har fått ett konkret uttryck för vem Gud är i människan Jesus. Mm. Vi är inte skapt för himlen, men för jorda, säger Gustafsson. Han menar att många missförstår det bibliska helhetsperspektivet. Och här finns en grundläggande missförstånd i många kristna sammanhang. Om vi tar det bibliska helhetsperspektivet, så har Gud skapat oss inte för himlen utan för jorden. Han har placerat oss här, och det här han vill vi ska leva. Och Bibeln slutar ju med, inte att människor kommer till himlen, utan de två sista kapitlen i Bibeln handlar ju om hur Gud, efter det att han har nedkämpat allt det onda, efter det att djävulen är kastad i den brinnande sjön och allt det som är upproriskt mot Gud har visats bort, så skapar Gud en ny himmel och en ny jord. Och från himlen kommer det nya Jerusalem ner till den nya jorden. Och sen ska evigheten utspela sig på den nya jorden, där Gud och lammet tillsammans med den frälsta mänskligheten ska gestalta en ny historia som ska fortgå för alltid. Och den sker på den nya jorden. Att Gud inte griper in och stoppar det onda i världen är för många en av de största invändningarna mot tron på Gud. Men Gud skall en dag hålla dem. Och Gustafsson menar att nettopp därför så ger domen oss hopp. En av de vanligaste invändningarna mot Guds tron, det är ju när man ser det onda som sker i världen, så säger man: om Gud finns, varför gör han ingenting? Om Gud är god och han är allsmäktig, så borde han gripa in, han borde stoppa det onda. Men det är just det Bibeln talar om, att det kommer en dag då Gud ska gripa in, då han ska göra just det som vi i vanliga fall frågar efter. Varför gör Gud ingenting? Jo, Gud ska göra någonting. Han ska sätta ett definitivt stopp för det onda. Han ska rensa ut allt ont och för evigt ta bort det ur sin skapelse. Och Gud måste förstås göra det om han är en god Gud. Tanken på en dom är ett hoppets budskap. Alltså det är ett budskap om att en dag så är det stopp för det onda. Det ska inte förhärja för alltid. Det ska inte för alltid ha rörelseutrymme. Utan en dag ska det tas bort. För att aldrig mer komma tillbaka. För att aldrig mer kunna ödelägga och söndra. Utan livet ska kunna bli helt igen. Och det är en väldigt viktig del av kristen tro att det kommer en dom. Nu är det ett hoppets budskap. Bara om det också finns en frälsning. Om det kommer en dom och vi var och en ska svara för våra egna liv, så är vårt problem att vi var och en kommer att dömas. Det fantastiska är ju att han som är vår domare också är vår frälsare. Och som erbjuder en ny start i våra liv. Som erbjuder förlåtelse för det som behöver dömas. Och det är därför som det verkligen är ett hoppets budskap. Vi kan få förlåtelse. Och så kommer den dag när det onda ska rensas ut. Gustafsson menar att vi tränger och bekräftar det gode med det mänskliga, det fysiska och det materiella i denna världen. Han hoppar att boken kan bidra till att vi gläder oss ännu mer över allt som Gud har skapat. Och det finns en svaghet i,
i många kristna sammanhang att man har velat slå vakt om frälsningen, och det ska man verkligen göra. Men man har gjort det på ett sätt så att man har tappat lovsången till skapelsen. Mm. Och till skaparen, för att han har låtit denna fysiska, materiella, denna tidsrumsliga dimension som vi befinner oss i, att han har låtit den bli till och att vi får leva i den. Så jag hoppas att om man läser boken att man ska hitta tillbaka till en sann bejakelse av livet, av människan och av skapelsen, därför att det kommer ifrån Gud. Mm.